1 september, ny påläggning i takrakan. Här kommer bröderna Larsson här från Sala här med sin stora maskin och lägger in materialet. Funkar inte riktigt att lägga in det med lastbilarna, men vi håller på och lägger in 15 cm lite tyngre sand här i takrakan så det blir bra inför vintern. 500 ton totalt sett blir det och man flyttar så man kommer med. Ja, det blir spännande att se hur det kommer bli här, men bra kommer det bli, kommer vi kunna använda det här på onsdag. 500 ton ska läggas in. De har gjort halva där bortifrån så. Här händer det grejer. Nu blir man mosad här.